David. Ja. Ja, nu kommande lördag, har du något speciellt för dig då? Ja, då förväntar mig att du bjuder på fest när du pratar på det sättet. Ja, jag funderar på att bjuda in till ett litet kalas. Och du kanske kan be Ludde och Adam och Daniel och de andra att de kommer också. Så kanske vi kan köra lite frågesport. Och... Ja, men vi kan väl överväga det. Ja. Det låter väl trevligt. Ja, men då är du varmt välkommen. Ja, men jag gjorde det!